Förra gången så härledde vi ett uttryck för hur man räknar ut jämviktskonstanten. Och nu tänker jag att jag ska räkna lite exempel på det här. Och i första exemplet, då har vi ett kärl med konstant volym. Och då låter man svaveldioxid och kvävedioxid reagera med varandra. Och då bildas det svaveltrioxid och kväveoxid. Och först på A så ska vi skriva en reaktionsformel för reaktionen. Och på B ska vi räkna ut jämviktskonstanten. Men vi börjar först med A, då ska vi skriva en reaktionsformel. Då börjar man alltid med reaktanterna, då, det som reagerar med varandra. Och först ska man skriva i ord. Svaveldioxid plus kvävedioxid, det blir svaveltrioxid plus kväveoxid. Så vi ser att en syreatom överförs ifrån svaveldioxid. Svaveldioxid tar upp en syreatom ifrån kvävedioxid och blir då svaveltrioxid. Och kvävedioxid blir kväveoxid. Så svaveldioxid, det är SO2 eftersom ett svavel och dioxid, det betyder två syre. Kvävedioxid, det är NO2. Eftersom vi har kväve och sen dioxid är två syre. Svaveltrioxid, det blir tre stycken syre, SO3. Och sen har vi kväveoxid, det är bara en syre, det blir NO. På B, då ska vi räkna ut jämviktskoncentrationen. Då vet vi att vid jämvikt, då har vi koncentrationen svaveltrioxid. Den är 0,60 molar, vilket betyder mol per kubikdecimeter. Koncentrationen kväveoxid, NO, den är 0,40. Koncentrationen kvävedioxid, den är 0,10 mol. Och sen svaveldioxid är 0,80. Det här uttrycket för jämviktskonstanten, det man gör då när man ställer upp det är att man tar i täljaren, så ska man alltså då ta koncentrationerna på produkterna. Och de ska man dela på reaktanterna, koncentrationerna på reaktanterna. Så ska vi se om vi kan få det lite så att de blir lite mer på samma rad. Om vi gör så där då. Kanske det ser lite bättre ut. Vi tar alltså då först produkternas reaktioner, koncentrationen svaveltrioxid, för det här är ju en produkt. Gånger koncentrationen för kväveoxid som också är en produkt. Sen sätter vi alltså in dem. 0,60 som var svaveltrioxiden gånger 0,40 som var kväveoxiden. Då har vi fått produkternas koncentrationer. 0,40 gånger 0,60. Det ska vi sedan dela på reaktanternas koncentrationer. Och reaktanterna, det var svaveldioxid. Och den hade koncentrationen 0,80. Och sen hade vi NO2, kvävedioxid. Och den hade koncentrationen 0,10. Då delar vi de här på varandra och får 3. Jämviktskonstanten är 3. Och den här är ju större än 1. Och det betyder att vi får mer av produkterna vid jämvikt. Har vi alltså då. Sen har vi ett annat exempel. Då har vi kväve och syre. Kan vid hög temperatur och högt tryck bilda bland annat kväve, monoxid, NO. Detta sker enligt reaktionsformeln N2 som är kvävgas i luften plus O2 som är syrgas i luften. Då får vi 2 NO2. Och den här reaktionen sker bland annat i bilen, i motorn, där det är trångt och varmt. Först ska vi ställa upp ett uttryck för jämviktskonstanten och sen ska vi beräkna jämviktskonstanten om det vid jämvikt finns 0,40 mol kväve, N2, 0,0025 mol syre och 0,10 mol NO, alltså kväveoxid eller kvävemonoxid som man också kallar det. Vi börjar med reaktionsformeln, den måste vi ha innan vi kan skriva upp uttrycket för jämviktskonstanten. Den hade vi ju här redan given då. Om vi kollar på den här.
N2 plus O2 är 2NO. Men den här kan vi skriva som N2 plus O2, lika som förut, är NO plus NO. För 2NO, det är ju NO plus NO. Och vad kan man få av det här? Jo, vi använder definitionen av jämviktskonstant. Det var alltså koncentrationerna på produkterna delat på koncentrationerna på reaktanterna. Men vi har ju två produkter som är likadana, NO, NO, alltså kväveoxid och kväveoxid. Så vi får alltså NO gånger NO delat på N2 gånger O2. Nu får vi NO i kvadrat delat på N2 gånger O2. Så när vi har en tvåa här framför, koefficienten framför produkten, då kommer den alltså bli kvadrat i jämviktskonstanten. Och det är ju för att man räknar de här två stycken NO, det är NO plus NO. Så då ska man sätta in det två gånger i jämviktskonstanten. Sen sätter vi in våra värden. Ja, vi visste ju att det var 0,10 NO. Då sätter vi in 0,10 i kvadrat eftersom det bildades två stycken sådana vid reaktionen. Sen hade vi 0,40 kvävgas och 0,0025 syrgas. Så sätter vi in det i uttrycket för jämviktskonstanten och då får vi 10. Och det säger ju också att det bildas mycket mer av kvävedioxiden. Och det är ju just när vi har högt tryck och hög temperatur som den här reaktionen kan ske. Företrädesvis i en bilmotor eller någon annan förbränningsmotor. Då ska vi se. Man kan använda det här med jämviktskonstanter för att avgöra om en reaktion är jämvikt eller inte. Och nu kommer vi till en bekant reaktion, alltså den här när vi har vätgas plus koldioxid som blir kolmonoxid och vatten. Jag tror vi skrev den åt förra hållet, åt andra hållet förra gången. Men när det var jämviktsreaktioner spelar det ingen roll åt vilket håll man skriver. Det som är viktigt att komma ihåg är att ändrar man riktning så kommer jämviktskonstanten att ändra sig. Då kommer värdet att inverteras. Vi kommer titta mer på det här på lektionen också. Vid 900 grader Celsius är jämviktskonstanten K no lika med 0,6 för reaktionen. H2 plus CO2 som då blir CO plus H2. I ett kärl med volymen 1 kubikdecimeter finns 0,20 mol H2, 0,10 mol CO2 och 0,15 mol CO och 0,20 mol H2O. Är reaktionen i jämvikt? Om inte, åt vilket håll kommer reaktionen att gå? Först ska vi konstatera att när vi håller på med jämviktsreaktioner, där vi tittar på jämvikter, då pratar vi om, i den här kursen så pratar vi om koncentrationer vi räknar på. Nu har vi fått angivet de här i mol, men vi vet volymen, det är 1, en kubikdecimeter och då blir det lätt. Då delar man allting bara på 1 och då ändras ingenting. Då ställer vi upp kvoten, jämviktskvoten. Den kan man ställa upp när som helst. Vi ska nu ställa upp jämviktskvoten och se om den har samma värde som jämviktskonstanten. Annars har vi inte jämvikt. Q, den är alltså våra produkter. Kolmonoxid, CO, gånger H2O. Det är alltid ett gånger här emellan då. Delat på koncentrationen vätgas H2 gånger koncentrationen på koldioxid. Vi vet att vi har koncentrationen på kolmonoxid är 0,15 molar. Men för det var ju, vi hade 0,15 mol, men eftersom vi har en kubikdecimeter så delar vi allting bara på 1. H2O 0,20. Koldioxid 0,10. Och H2 vätgas 0,25. Då sätter vi bara in värdena i kvoten här. Vi byter ut våra numeriska värden här mot de vi har här. Och då ser vi att vi får kvoten Q1,2. Men jämviktskonstanten var ju 0,6. Alltså ser vi att kvoten är för stor. Q1,2 det är ju större än 0,6. Alltså så har vi inte jämvikt. Sen står vi också så här. Om inte, åt vilket håll kommer reaktionen att gå?
Och det som behövs här är ju att vi behöver ha ett mindre värde. Vi har för stort värde på kvoten och då måste reaktanternas koncentrationer öka. För att vi måste få den här nämnaren större för att vi ska få ett mindre värde på den här kvoten. Och reaktionen kommer gå då åt vänster. Så vi måste gå åt det här hållet. Från höger till vänster för att komma till jämvikt. Då ska vi se. Ska vi ta ett sista exempel? Och det här blir lite svårare. Då ska vi se. Vi har 700 grader Celsius. Det är ganska höga temperaturer, speciellt när man har med gaser att göra. Nu är det samma reaktion som vi kollade på förut, inledningsvis. Vi har svaveldioxid och kvävedioxid. Vi får svaveltrioxid och kväveoxid. Vid 700 grader Celsius är jämviktskonstanten Kc, alltså jämviktskonstanten med koncentrationer, 9,0 för den här reaktionen. Beräkna koncentrationen av svaveltrioxid vid jämvikt om man startade med 0,00, 3,00 gånger 10 upp till minus 3 mol svaveldioxid. 3,00 gånger 10 upp till minus 3 mol kvävedioxid i en behållare med volymen 1,0 kubikdecimeter. Temperaturen hålls konstant under reaktionen. Ja, då är det så här på följande sätt. Då måste man konstatera, vad vet vi, vad vet vi inte? Jo, vi vet vad man startade med. Man vet mängderna av den här. Vi har ju en behållare med volymen 1,0 kubikdecimeter. Alltså kommer vi få samma numeriska värden, samma siffervärden på substansmängderna som koncentrationerna. Men vi vet inte vilka koncentrationer vi har av de olika ämnena vid jämvikt. Men vi kan anta att ifrån de här svaveltrioxid och kväve, förlåt, svaveldioxid och kvävedioxid, så det bildas x mol svaveltrioxid och x mol kväveoxid. Det man gör då, det är att man skriver upp reaktionsförloppet i en tabell. Alltså vi ställer upp en jämviktstabell här. N är substansmängden och vi vet att koncentrationen är substansmängd delat på volymen. Då börjar vi med start. Vad visste vi? Jo, substansmängden vid start i mol för svaveldioxiden var 0,003. Nu har jag gjort om det här då ifrån, det var ju skrivet i grundpotensform här. Och jag har bara skrivit då i decimalform. Sen hade jag ju två, tre värdesiffror här och en där, så det ska jag tänka på när jag anger svaret då. 0,003 av svaveldioxiden, 0,003 av kvävedioxiden. Sen hade jag ingenting av svaveltrioxid och kväveoxiden, utan det får jag sen. Förändringen, ja, nu kommer det ju att bildas svaveltrioxid och kvävedioxid. Och eftersom de här har ettor framför sig båda måste jag få x mol av båda. Men då har jag ju det här med att massa kan inte skapas ur intet, materia kan inte bara skapas, utan om jag har fått x mol av de här två måste jag ha förbrukat x mol av svaveldioxid och kvävedioxid. Så, då tittar jag på jämvikten. Jag startar med 0,003. Sen har jag förbrukat x mol av svaveldioxiden. Samma för kvävedioxiden. Jag börjar med 0,003. Jag förbrukar x mol. Och de här har jag fått, då hade jag inga mol alls från början. Och jag fick x mol. Så vid jämvikt har jag x mol av båda. Jämvikten, vad ska jag göra då? Jo, jag skulle dela med volymen. Men volymen är 1, så det händer ingenting med de här alls. Nu sätter jag upp uttrycket för jämviktskonstanten. Jag vet att den är 9,0. Och då så, den är alltså enhetslös. Om jag har fyra, har jag två lika många produkter som reaktanter och bara ettor framför alla, då kommer jämviktskonstanten vara enhetslös. Vi kommer sen titta på exempel när den inte är det. Då ställer vi upp uttrycket för jämviktskonstanten. Produkterna.
har jag fått x av båda, x gånger x. Reaktanten har jag 0,003 minus x för båda. Då får jag båda de här i kvadrat, x kvadrat delat på 0,003 minus x i kvadrat. Nu kan jag sätta dem under gemensam kvadrat, de här två. Och sen drar jag roten ur båda led. Då får jag x delat på 0,003 minus x är lika med plus minus 3. Jag kan förkasta den negativa lösningen. Jag vet att x måste vara större än 0. Och jag vet också att x kan inte vara större än 0,003. Så att x måste ligga däremellan. X är ett positivt värde. Och då kan jag inte ha den negativa lösningen. Jag får bara 3 där då. Sen löser jag den här ekvationen enligt konstens alla regler. Jag multiplicerar upp nämnaren här. 0,003 minus x gånger 3 här. Då får jag x själv. Multiplicerar in 3 här. Inuti parentesen. Och sen får jag landa jag på att jag har 0,00225 mol. Alltså 0,0023 mol ungefär. Så mycket svaveltrioxid finns det i järnvikt. Här kanske man hade kunnat haft tre värdesiffror också. Om vi ser så här. Den här 1,0 kubikdecimeter kanske var ganska... Den var ganska exakt angivet. Så den här var ju angiven med tre värdesiffror. Så man hade kunnat sagt att det går med 3 också. I och för sig var den här bara med 2. Så vill man vara på den säkra sidan så svarar man med 2 värdesiffror. Vid järnvikt finns det alltså 0,0023 mol svaveltrioxid. Det här är ju faktiskt egentligen x en koncentration. Men eftersom vi hade volymen 1 så blir koncentration och substansmängd samma sak. Eftersom vi delar ju på 1. Då ska vi se, det var allt jag tänkte gå igenom idag. Så nästa vecka blir det lite mer exempel och sen kommer vi, eller nästa gång jag spelar in kommer det bli lite mer sådana exempel och lite om Le Chatelier's princip. Och vad det är för någonting.